Antikens Grekland. Storhetstiden för antikens Grekland var mellan åren 700 f.Kr. Till 300 f.Kr. Positionen vid Medelhavet var viktig för Grekland av två skäl. Man hade det lättare att få spridning på sina idéer också utanför Grekland. Och man hade det lättare att kunna handla med andra länder då transporten på Medelhavet gjorde det möjligt. Grekiska idéer, tankar och kultur spreds också genom erövringar. Grekland var uppdelat i stadsstater som ofta var i konflikt med varandra. De två stora rivalerna var Aten och Sparta. Stadsstaterna i Grekland var självstyrande och Grekland blev aldrig riktigt en sammanhållen stat under antiken. Det gemensamma språket grekiska var viktigt för att få en gemensam identitet. Man enades vid till exempel idrottsevenemang som olympiska spelen och när man var angripen utifrån över stadsstatsgränserna. År 500 f.Kr. Försökte ett par grekiska stadsstater göra uppror mot perserna. Aten valde att stödja detta uppror mot perserna, men upproret misslyckas och perserna vill hämnas på grekerna. Perserna försökte expandera sitt rike in i Grekland men förlorade tre viktiga slag. Bland annat vid Marathon och Grekland behöll sin självständighet. Aten stärker sin ställning internt i Grekland efter vinsten mot Persien på slagfältet. Men denna ledande ställning som Aten får blir inte permanent utan man förlorar sin ställning i ett inbördeskrig med Sparta. Vid den här tiden utvecklar man också demokrati i Aten. Aten och Sparta blir kraftigt försvagade som en följd av inbördes strider de emellan under 300-talet f.Kr. Ett försvagat Aten och Sparta kan inte hålla emot när Filip den andra av Makedonien tar kontrollen över stadsstaterna. Filip den andra dör snart efter att man tagit kontrollen över Aten och Sparta och Alexander den store tar makten. Tiden från det att Alexander den store tar makten till dess att han dör år 323 f.Kr. är år som kännetecknas av krig och konflikter. Perioden kallas trots krig och konflikter under Alexander den stores tid vid makten för det klassiska Grekland. Det kallas för det klassiska Grekland därför att det var under den här tiden som vi fick mycket av den litteratur, kultur och filosofi som det antika Grekland är känt för. När Alexander den store dör faller hans rike sönder.